Hallå där, en ny video från Sifan. Jag heter Heidi och befinner mig idag på MS Eckerö som går mellan Grisslehamn i Sverige och till Eckerö på Åland. Det här rederiet har precis vunnit en utmärkelse av Sveriges bästa färjerederi. Så självklart vill jag ta mig ombord för att prova just det som är anledningen till att de har vunnit, nämligen god service, riktigt bra mat och prisvärdhet, alltså value for money. Så det provar jag idag och ni får hänga med, så nu kör vi! Rederiet grundades 1960. Idag har man en färja byggd 1979. Hur gör man då för att vinna över andra moderna färjor på Östersjön? Jo, man packar upplevelsen med ett varmt och personligt bemötande. Hej! Hej, vad trevligt att vara ombord! Det är så roligt att vara ombord igen och ja, vi pratade just om det här. Ni har alltså vunnit pris eller fått en utmärkelse som bästa färjerederi. Hur känns det? Det känns fantastiskt. Fantastiskt, ja. Ja. Och som vi sa tidigare, när gästerna kommer ombord så han känner ju 50% av dem som kommer över landgången och frågar hur hunden mår och frun har det där hemma och hon är inte med och så vidare. Så att det är väl hemtrevliga som får med styrkan här. Ja, jag tror också det, för det är mitt intryck från när jag har varit ombord tidigare att det är varm, hemtrevlig känsla och väldigt god mat. Och nu ska vi se om det kommer uppfyllas även idag. Jag hoppas. Absolut. Det är helt övertygande. Ja, vi har det. Fartyget har också nyligen förbättrats lite här och där, till exempel med ny matta vid informationen på däck 5. Här hänger också diplomet för deras nya utmärkelse. Golvet närmast landgången har också bytts ut, liksom de sittgrupper som finns här. På Sverige då, så har vi sett att det här är ett utrymme som är väldigt trevligt att ha. Tidigare var det vanliga soffor, nu är det liksom lite mer avskilt. Precis. Så att man kan luta sig tillbaka. Vi har laddningsmöjligheter under sofforna när man jobbar och sina elektroniska utrustning och så vidare. Okej. Okay. Det är väldigt uppskattat redan nu. Så fortfarande behåller vi utsikten av havet här. Sedan tidigare finns även låsbara skåp som kan vara praktiskt att använda om man har tung packning. I trapphuset syns stora teckningar av författaren och konstnären Albert Engström som år 1900 köpte sig ett hus i Grisslehamn. Idag är gården inredd som ett museum med utställningar och ett café. Fyrfota vänner kan också känna sig som hemma på MS Eckerö då det finns ett särskilt hundrum för dem och en liten rasthörna ute på däck. Nu kommer vi till konferensmöjligheterna. Och sen har vi, det är det här en sommarbar på sommaren. Mm. Nu har vi en nyrenoverad bardisco på utvändigt och invändigt för att kunna serva på ett bättre sätt. Här får vi se framför oss ett välfyllt soldäck en sommardag i juli. Gäster som är på väg till Åland och tar den kortaste vägen över som finns från Sverige. Färden tar bara 2 timmar enkel väg och MS Eckerö avgår 3 gånger dagligen från båda håll, det vill säga från Grisslehamn och från Eckerö. Eckerö är både en ö och en kommun på Åland. Många passagerare kliver av och hyr kanske en stuga ett par nätter. På den lilla ön finns viltsafari, en 18-håls golfbana, ett lekland inomhus och en upplevelsepark utomhus vid namn Smart Park. Och förstås finns många fler besöksmål på resten av Åland. Kan jag bli den jag var igår? För underhållning är det till klubb Kuling man ska bege sig. Varje dag så kan man lyssna på levande musik eller delta i någon aktivitet som kryssningsvärdarna håller i. Men maten är förstås en stor del av resan också. Och ombord finns 4 matställen. Bistro Byholma som ni ser här,
Café Kärringsund, buffén Bornholm och à la carte-restaurangen Rospiggen. Fartygets matfilosofi är att i största möjliga mån använda närproducerade råvaror från småskaliga producenter i Roslagen och på Åland. I bufférestaurangen varierar utbudet med årstiderna. Efter vinterbuffén så tar en påskbuffé över, medan den närmare sommaren dukas upp en skärgårdsbuffé. Och när hösten kommer, ja då tar ett viltbord över som sedan byts ut till ett välfyllt julbord. Året avslutas med en alldeles speciell nyårsbuffé. Denna kryssning så åt jag lunch i à la carte-restaurangen Rospiggen. Här finns både en à la carte-meny plus en veckans meny, båda lika läckra. Ja, det är ju Rospiggen här för efter idag. Min fina lunch började med en tallrik med skärgårdstapas som hade skagenröra på åländskt svartbröd, en ostpaj och gravad lax. Helt ljuvliga smaker, och jag måste ge det faktiskt 5 av 5 i betyg. Till varmrätt åt jag röding med smörsås som kom i goda tillbehör, och efteråt en hasselnötstartlett med mascarpone och hallonkräm. Tomorrow is a long time. Morgon, min älskade, vänta. Det är extremt fascinerande när man tittar på priset. Ja. Det kostar 16 euro, sa jag här ute, men 180 svenska kronor att resa med er. Och då ingår bussresan till Grisslehamn. Och då kommer ju den naturliga följdfrågan, ja, men vad tjänar ni då pengar på? Och då står vi framför taxfreen här. Jag gissar att det är en del av svaret, stämmer det? Det stämmer, det är faktiskt en del av svaret givetvis, men det är en helhet skulle jag säga. Det är upplevelsen, det är restaurangerna, det är barerna, vi har en bra underhållning varje dag, sju dagar i veckan. Och givetvis så kommer det en kärring på den fantastiska butiken, så är det. Mm. Men sen har vi också en betydande, vi har ett transporter till Åland, det är också en stor inkomstkälla. Vi kör lastbilar och vi kör andra transporter till och från Åland, det är ett betydande del. Förstås, ja. Det är grundbulten i det här så att säga. Mm. Det är inte alltid billigt med taxfree på Östersjön, och det har jag fått förklarat för mig att det beror på om priserna är matchade mot Finland eller Sverige. På MS Eckerö så blev jag däremot glatt förvånad, för även om jag inte gjorde några dunderfynd på godissidan så hittade jag viner till riktigt bra pris. Bland annat kava till 40% lägre pris. Butiksytan är väl tilltagen med tanke på fartygets storlek, och här finns även lokala produkter från Åland, vilket jag tyckte var kul. Trevlig service när man behöver hjälp fanns också. Vill du ha hjälp med något? Efter 2 timmar är man framme i Berghamn på Eckerö. En grå vinterdag ser det kanske inte mycket ut för världen, men kom tillbaka hit en varm sommardag och bege dig ut på Åland 6700 öar som bara väntar på att upptäckas. Med bil eller kanske på cykel. Men om man nu reser fram och tillbaka och vill vila en stund, går det då? Jo då, det finns ett fåtal hytter, och även om de oftast är upptagna så kan man ju alltid fråga. De är enkla, men det är lite mysigt att de inte har renoverats. Det här är renbevarad fartygsnostalgi. Detta var allt för denna gång. Tack för att ni har tittat, och glöm nu inte att prenumerera och följa Sifan på våra sociala kanaler. Hej då!